Välkommen till geovloggen. Nu är vi ute på busstur här i Malta. Den här bussen ser i bakgrunden, den har vi åkt med hit till Dingley Cliff. Och här är det full gång med att leta på en cache här. Jag tror att det är någonstans här vid muren. Jag kollar lite närmare. Nu tycker jag inte om att gräva i muren. Man ska ju helst inte gömma där, för då förstör man de här gamla murarna. Yes, där var den. Ja, medan hon skriver in oss här så ska vi titta lite på utsikten här. Kolla. Det är jättevackert. Vi ska ta oss bort till den där lilla kyrkan där också, så tänkte jag berätta lite mer om den här platsen. Längst ut på västra sidan av Malta reser sig Dingley Cliffs, öns högsta punkt, där klipporna stupar över 200 meter rakt ner i Medelhavet. Mitt i detta öppna landskap står St. Mary Magdalene kapell, ett litet kapell med anor från 1400-talet. I över 500 år har människor tagit sig hit för att be, reflektera eller bara blicka ut över horisonten. Det här har i århundraden varit en plats där människor sökt både skydd och perspektiv. Bönderna brukade marken här uppe, medan havet nedanför alltid var en påminnelse om naturens kraft. Och trots vind, väder och tidens gång står det fortfarande kvar. Då var vi klara här och ska ta oss tillbaka till bussen och åka vidare. Vi har ett par stopp längs med den här resan. Bland annat Maltas tidigare huvudstad Medina. Och så ska vi ner i katakomber och titta lite. Det blir spännande, så häng med nu. Nu ska vi gå ner i katakomberna under den där kyrkan som är bakom mig. Det är riktigt spännande, jag ska berätta massor om. Vi har nu tagit oss till Rabat. Strax utanför den historiska staden Medina finns en plats som vid första anblicket är lätt att gå förbi. St. Cataldos Church and Catacombs ser ut som en liten enkel kyrka, diskret och stillsam utan att avslöja särskilt mycket. Men det som gör platsen unik finns inte ovan jord utan under den. Under kyrkan breder ett nätverk av katakomber ut sig, en del av Maltas omfattande underjordiska begravningssystem från romerska och tidig kristen tid, ungefär mellan 300 till 600-talet. Här högs gravkammare direkt ur den mjuka kalkstenen. Smala gångar leder till små rum där familjer en gång begravdes tillsammans, en tradition som var typisk för de tidigt kristna samhällena på ön. Här under marken finns spår av människor som levde för över 1500 år sedan, och även om tiden har gått känns det som att deras närvaro fortfarande finns kvar i väggarna. Efter katakombernas stillhet fortsätter vi vidare till Medina, Maltas tidigare huvudstad och en stad med rötter som sträcker sig över 2000 år tillbaka i tiden. Redan under antiken var platsen en viktig bosättning, och när romarna tog över Malta utvecklades staden till administrativt centrum. De massiva murarna som omger Medina byggdes för att skydda staden, och än idag finns bara ett fåtal vägar in och ut. När man passerar porten känns det nästan som att kliva in i en annan tid. Smala gränder, höga stenhus och dolda innergårdar skapar en stad som är lika mycket en labyrint som en historiebok. Nu har vi tagit oss in i Medina, den gamla staden där mycket utav Game of Thrones spelades in. Vi ska gå runt här med guiden och titta lite, och medan vi gör det ska jag berätta lite om stan. Här ska vi även leta reda på en virtuell där vi behöver ta kort på 3 olika platser för att kunna lösa den. Det kommer bli en svår uppgift och vi har begränsat med tid. Så vi kommer gå undan, nu kör vi. Under århundraden bodde här adeln och de mäktigaste familjerna på Malta. Men när huvudstaden sedan flyttades och nya städer växte fram förlorade Medina sin centrala roll och blev kvar nästan orörd. Det är också därför staden idag kallas The Silent City. Inte för att den är tom, utan för att tempot här inne är annorlunda. Medinas unika miljö har också gjort den till en perfekt inspelningsplats. Delar av Game of Thrones spelas in här, där stadens tidlösa arkitektur fick representera King's Landing i seriens första säsong. Men bortom kameror och historia är det något annat som gör Medina speciell. En känsla av stillhet, av närvaro, som om varje steg du tar sker på samma gator där människor levt i över 1000 år. Vi hittade ett av stegen, så nu har vi bara ett kvar. Vi lyckades hitta på torg längre in. Sådär. Nu har vi tagit en selfie på den och kan be oss på jakt efter den sista. Så kan vi lyckas lösa den här virtuella. Nu drar vi. Vi har ett steg kvar, vi lyckas inte hitta, och tiden rinner ut. Vi har bara
en kvart på oss. Det är liksom någonstans här inne, innanför de här stora gigantiska murarna och vackra husen ska de här 3 punkterna finnas. Nej, inte in där. Fortsätter inåt. Jag tror vi har lyckats hitta sista platsen. Har du hittat den? Där. Jo, fast på det här hållet. Ja. Eller? Ja, härifrån. Härifrån. Här är sista platsen. Där. Där, snyggt. Vi är klara. High five på den. Vi har liksom 5 minuter till gå. Då är vi gå tillbaka till bussen. Nu får vi gasa lite. Kanske hinner med att köpa någon souvenir eller något. Nej. Sista stoppet på vår resa genom Malta tar oss i Mosta, där en av landets mest imponerande byggnader reser sig mitt i staden. Rotunda of Mosta, ofta kallas Mosta Dome, är känd för sin enorma kupol, en av de största i Europa. Kyrkan byggdes under 1800-talet inspirerad av det romerska templet Pantheon och blev snabbt ett landmärke för hela ön. Men det är inte bara storleken som gör platsen unik. Det är historien den bär på. Under andra världskriget 1942 föll en bomb rakt genom kupolen under en gudstjänst. Över 300 människor befann sig inne i kyrkan. Bomben slog ner, men exploderade aldrig. Ingen skadades och händelsen kom att ses som ett mirakel. Trots krig, tid och förändring står kyrkan kvar. Stark, imponerande och fylld av historia. Det här var ju en riktigt mäktig kyrka alltså. Wow, vilket bygge! Och här utanför Mosta kyrka så avslutar vi dagens äventyr. Hoppas ni har gillat det och glöm inte att prenumerera, ge mig en tumme upp och kommentera om ni tycker det här med äventyret. Ha det gött nu så ses vi där ute på nya äventyr. Hej då!